Vakna trött, ut ur min vila, gör allt jag kan. Borsta tänder, tvättar händer, vaskar av mig lite grann. Käkar frukost, måste ha energi, ska vara tungt. Ligger stilla på min soffa, måste ta lite lugnt. Jag har en byrå i min hand som jag ska kasta bort. Klockan 10 kommer Thomas, håller på med massa sport. Fotboll, hockey, bandy och lite bil. Nu kommer Thomas med sin stora bil. Men vad vet jag hur det ska vara idag? Hur som helst, alla mår bra. Men vad vet jag hur det ska vara idag? Hur som helst, alla mår bra. Chacka ett par piller i en Ica-butik. Är jag rik, jag är fattig som ett lik. Ett par byxor och en t-shirt är allt jag har. Så får jag gå med rumpan bar. Den som spar han har ganska mycket kvar. Jag har inget kvar, jag får lön om ett par dagar. Men jag är glad ändå för jag har hälsan i behåll. Jag gymmar och står i, men på pengar har jag ingen koll. Men vad vet jag hur det ska vara idag? Hur som helst, alla mår bra. Men vad vet jag hur det ska vara idag? Hur som helst, alla mår bra. En liten man, han gör så gott han kan. En liten man, en liten man, han gör så gott han kan. En liten man, en liten man, han gör så gott han kan. En liten man, en liten man, han gör så gott han kan. Men vad vet jag hur det ska vara idag? Hur som helst, alla mår bra. Men vad vet jag hur det ska vara idag? Hur som helst, alla mår bra. Sluta vara sur, sluta kasta sten. Det löser inga problem, man får bara men. De som lurar och bedrar, de som tar allt vi har, är politiker och fack, de ser bara löst. Tack, tack, tack för mig. Lägger röst från dig som säger nej till en paslig grej. När man blir gammal och svag vill man ha någonting kvar. En dag vården är kast, du får knappt lov att gå på dass. Men vad vet jag hur en pensionär ska ha? Huvudsaken är att de mår bra. Men vad vet jag hur en pensionär ska ha? Huvudsaken är att de mår bra. En liten man, en liten man, han gör så gott han kan. En liten man, en liten man, han gör så gott han kan. En liten man, en liten man, han gör så gott han kan. En liten man, en liten man, han gör så gott han kan. Men vad vet jag hur en pensionär ska ha? Huvudsaken är att de mår bra. Men vad vet jag hur en pensionär ska ha? Huvudsaken är att de mår bra. Men vad vet jag hur det ska vara idag? Hur som helst, alla mår bra. Men vad vet jag hur det ska vara idag? Hur som helst, alla mår bra. Men vad vet jag hur en pensionär ska ha? Huvudsaken är att de mår bra. Men vad vet jag hur en pensionär ska ha? Huvudsaken är en liten man, en liten man, han gör så gott han kan. En liten man, en liten man, han gör så gott han kan. En liten man, en liten man, han gör så gott han kan. En liten man, en liten man, han gör så gott han kan.